en kultur vi har i Sverige. Alltså vi ska, att köra över en annan människa, det är inte okej i svensk kultur. Vi ska komma överens. Vi ska kompromissa. Det anses moget att göra detta. Det är ett bra ledarskap att bete sig på det viset. Så är det ju inte i andra kulturer. Vi kan ju bara åka till våra grannländer. Danmark till exempel har väl en annan kultur där man där det är mer okej att göra så. Hej, mitt namn är Mattias Lund. Jag är kulturgeograf och arbetar på Kalmar läns museum. Kalmar läns museum arbetar mycket med samhällsfrågor. Det kan vara kring integration, social sammanhållning, värdegrundsfrågor, demokrati. Vi gör det här mycket utomlands också. Vi har aktivitet i över 20 länder via vår organisation Bridging Ages. Där handlar arbetet mycket om social sammanhållning. Vi vill vara ett museum i samhällets tjänst. Vi vill göra vad vi kan för att göra samhället bättre. Anledningen till att vi började arbeta med SO-utbildningar var att vi fick en förfrågan för ungefär ett år sedan från Regionförbundet i Kalmar län om att komma ut vid ett av deras tillfällen och bidra med lite perspektiv. SO-utbildningarna läser en hel termin, 4 timmar i veckan, om hur Sverige fungerar kring demokrati, jämställdhet, familjen och så vidare. Vid ett tillfälle kommer vi ut och prata om perspektiven, ta det historiska perspektivet, men även tittar vi framåt. Det här fungerade väldigt bra. De nyanlända tyckte att de fick faktiskt ett djup och en större förståelse för Sverige. Och därför tyckte vi att vi kan utveckla det här. Den här utbildningen kan alla ha nytta av. Så vi har fördjupat materialet och gör nu utbildningar för företag, organisationer och personalgrupper. Vi är ju ett märkligt land som sticker ut på många sätt och vis. Och det kanske man inte tänker på eller är medveten om. Men om man tittar till exempel på Engelhards världskarta, där normer och värderingar mäts i över 100 länder i världen, så sticker vi ut ganska långt upp till höger. En bra bit från de flesta länder i världen. Hur har det blivit så här? Varför är vi så speciella? Är vi det? Vad är typiskt svenskt? Finns det något typiskt svenskt och hur ser det ut och hur formades det en gång i tiden? Det försöker vi diskutera och förklara kring i de här workshopparna vi gör. Vi pratar även om det svenska samhällskontraktet som är ganska unikt. Välfärdsstaten, svenska modellen, folkhemmet, vad man vill kalla det. Var det verkligen socialingenjörer på 30-talet som uppfann det här? Eller fanns det tankar, idéer innan kring det här? Och som ni kanske förstår så gjorde det det. Och hur såg det ut? Så det diskuterar vi och försöker prata om. Det är den första delen i programmet, men det finns 5 delar till i det här programmet. Det handlar om demokrati som är en viktig del. När blev Sverige demokratiskt? Hur såg den här processen ut? Vad var det som påverkade den? Varför fick vi rösträtt så sent i Sverige? Hur ser demokratin ut inför framtiden? Vi pratar om industrialiseringen av Sverige. Vi kallar den delen från jordbruk till IT. Vad var det egentligen som hände där kring år 1800 när våra samhällen började förändras och vi fördes in i en värld som blev väldigt, väldigt, väldigt speciell? Tar man till exempel ett historiskt perspektiv på internationell BNP de sista 2000 åren så ser man ju att den här tiden vi lever i är unik. Och det vet vi alla om. Men vi tittar också framåt. Finns det någon gräns för den här framgången? Kan vi hålla tillväxten vid liv? Om vi inte kan det, hur ser utmaningarna ut då? Här tittar vi lite grann på framtidsutredningen och ser vad de säger och försöker hitta perspektiv på framtiden också. En del handlar om religion. Vi har ju bytt religion flera gånger i Sverige. Och vi har varit väldigt religiösa och det präglade människors liv, genomsyrade deras tankesätt. Ja, men hur är det idag då? När vi är så sekulära. Ett av världens mest sekulära länder, säger man. Hur påverkar det oss idag och vad tror vi på idag? En del handlar om familjen. Hur har man sett på familjen historiskt? Barn, kvinnor, giftermål, arbetet på gården. Hur har det sett ut? Vad trodde man på? Vad tyckte man om? Var man lycklig? Och hur ser familjen ut idag? Historiskt perspektiv och vi tittar även framåt i denna del. Sista delen handlar om framtid, enbart framtid. Vad säger forskarna om framtiden? Vad har vi för utmaningar?
Återigen tar jag avstamp i demokratiutredningen och framtidskommissionen. Allting är ju inte svart inför framtiden. Det finns ju möjligheter. Och vad finns det för möjligheter? Och hur kan vår värld komma att se ut i framtiden? Den här utbildningen är gjord för att skapa ett sammanhang och en förståelse för oss själva och för Sverige och den värld vi befinner oss i. Det är viktigt tycker vi. För att vi lever i en tid när framtiden faller över oss snabbare än någonsin innan. Och historiska tillbakablicken och sammanhangen vi lever i är otydliga. Men vi känner att vi med den här utbildningen kan bidra till att skapa detta. Utbildningen är utbyggd kring sex olika delar. En del är världens märkligaste land där vi diskuterar kring normer och värderingar i Sverige. Vad innehåller vår kulturella ryggsäck? Var kommer våra värderingar och tankar ifrån? Finns det något typiskt svenskt? Vad är det i så fall? Och ska man prata om det? Vi har valt att göra det. Tittar man på Englands världskarta så ser man tydligt att vi är ett land som sticker ut. Kommer man som nyanländ från Irak, som ligger någonstans mitt i den här bilden, ja då förstår man att det finns en del att förklara om oss. Men om vi ska kunna förklara detta måste vi veta vilka vi är. Var kommer vi ifrån? Den här utbildningen kan bidra och hjälpa till med detta. World Value Survey är en forskardriven ideell förening som intervjuar människor i face-to-face-möten i över 100 länder. Och när man tittar på den här historien och går tillbaks 20 år som ni kan se på bilden uppe till höger så kan man se att det förändras ganska lite faktiskt. En intressant del är att titta på baltstaterna som har brutit sig ur nu den här östblocket, den röda ni ser till vänster. Nu är de en egen del och det ska bli intressant att följa hur de förändrar sig gentemot östblocket nu framöver här. Nästa kommer 2017, nästa rapport. Kulturella kartan visar att religionen är inte viktig för oss. Familjen har inte stor betydelse för oss. Och det betyder inte att vi älskar vår familj mindre, men vi är inte beroende av vår familj för att kunna skapa oss en framtid, den som vi vill ha. Det visar att vi har stor tillit till samhället och till varandra. Och att vi har stor möjlighet att forma det liv vi vill leva med hög tolerans. Både mot skilsmässor, aborter och så vidare. Vi är ett land som sticker ut. Man kan titta på svaren i de här intervjuerna svar för svar, var för sig. Och då kan man jämföra länder. Har vi många nyanlända från Irak, säger då kan vi gå in och titta värderingar i Irak, jämföra med Sverige. Och när skillnaderna är stora, där kan vi faktiskt gå in då och försöka förklara de här skillnaderna. Så att de nyanlända får en större och bättre förståelse för hur vi tänker. Det här kommer underlätta integrationsarbetet. Vi diskuterar även kring det svenska samhällskontraktet. Varför har vi utformat vårt samhälle på ett så speciellt sätt? Staten och individen tillsammans. Var föddes de här tankarna och hur kom de att inmejslas i det svenska samhället? En del handlar om demokrati. Vi tar ju demokratin för självklar idag. Men tittar man historiskt så är det inte självklart. Det är tvärtom en ovanlig. Finns några faror mot demokratin idag? Vi tittar på demokratiutredningen. Vad de säger. Och jämför med vad vi har för statistik i Sverige idag. Hur gick demokratiseringen av Sverige till? Varför gick det så långsamt här i Sverige? Vi hade ju ingen revolution här. Det var någonting som tuffade på. Och sen blossade upp när vi närmade oss 1900-talet. Men andra länder var ju långt före oss här. Vi pratar om utvecklingen från ungefär år 1800 fram till idag. En enorm, fantastisk utveckling. Vad var det som hände där kring år 1800 när våra samhällen började utvecklas? Fler människor överlevde och industrialismen körde igång. Hur gick den här processen till? Och vad är vi på väg in i framtiden? Från industrisamhälle till tjänstesamhälle, ja, vad kommer sen? Vi pratar i den här utbildningen om de stora strukturerna, de långa perspektiven, för att sätta det i ett sammanhang. Vi tror att det är viktigt för att förstå den tiden vi lever i. Framtiden faller över oss allt snabbare och snabbare och det blir svårt att hitta en överblick i den samtid vi lever i och förhålla sig till olika saker. En del handlar om
familjen. Hur har synen på familjen sett ut historiskt? Då tar vi ett avstamp i tid och medeltid och arbetar oss fram till idag. Hur var livet på gårdarna förr? Hur tänkte man? Var man lycklig? Vad trodde man på? Och hur ser synen på familjen ut idag? Vad har förändrat familjen? Vi tittar på religionen. Det är en del. Varför har vi blivit så sekulerade i Sverige? Varför har religionen så liten betydelse? Från att ha varit väldigt betydelsefull. Vad gör det med oss människor? Och vad tror vi på idag? Vi tittar även framåt. En del handlar om framtiden. Vad har vi för utmaningar och möjligheter? Vad tror man till exempel om tillväxt? Är tillväxt möjlig i framtiden? Det är ett exempel som vi kommer att prata om. Hur måste vi kunna tänka nytt för att kunna ha social, ekonomisk och ekologisk hållbarhet i vårt samhälle? Hur kan vi tillsammans skapa en sammanhållning i en värld som ter sig så kaotisk och fragmenterad? Ja, ett första steg är att förstå oss själva, var vi kommer ifrån och var vi är på väg. Självkännedom är början till verkliga möten med andra.